Hej och välkommen till Inet. Det är jag som är Johan och idag står jag här med Asus ROG Strix Scar 2. Så heter den. Det här är en direkt uppföljare till Scar som vi fick förra året och det är riktigt högpresterande gaming-laptops. De har lite fokus på FPS med designen, lite så här militärinfluencer och andra knappar för WASD. Det är kort och gott en riktigt högpresterande gaming-laptop och jämför vi mot föregående modellen Scar så är det här en mindre modell. Den är 23,5 mm smalare. Detta tack vare att man har väldigt tunna skärmkanter här. Sedan så har vi också förbättrat. Vi har 4 antenner nu snarare än 2 som brukar vara standard för laptops. Så nu har vi bättre Wi-Fi. Vi har även ny RGB som ni ser här nere och så har vi även RGB på locket som tidigare var en fast röd logga. Nu kan vi både ändra färg och stänga av den om vi vill. Sedan så har vi också ett nytt kylsystem och en sprillans ny skärm. Men innan vi dyker in på detaljerna kan vi bara nämna vad som sitter i denna. Vi har en Coffee Lake i7 8750H. Det är en 6-kärnig modell med 12 trådar och 4 GHz boost på 4 trådar. Med andra ord väldigt gott om prestanda i den. Och sedan så har vi också ett GTX 1070 Max P, vilket står för Max Performance. Det är alltså inte en nedbantad version utan ett riktigt 1070-chip. Det här paras ihop med DDR4. Vi har 16 GB i den här maskinen och det är DDR4 2666 MHz. Sedan så har vi också både en NVMe-disk på 256 GB och en HDD på 1 TB. Men några specifikationer, nu hoppar vi in och kikar lite närmare på den. Om vi börjar från toppen och kikar på locket så ser vi att det är ett metalllock som har en väldigt snygg borstning som delas här så att det blir en väldigt cool kontrast. Sedan så har vi då RGB-loggan här som går att välja valfri färg eller stänga av för den som vill det. Värt att nämna är att det är utskuret hela nedersidan här och det är för att man har fläktarna här under. Så har man flänsarna som blåser ut luft där. Så det finns ingenting som hindrar dem. Och de har fläskat till hela kylsystemet ganska rejält och bland annat använder de 12 volts fläktar. I vanliga fall använder man 5 volt. Och det här ska enligt Asus ge betydligt bättre kylprestanda än tidigare generationer. Där vi kan förvänta oss att prestandan inte går ner lika mycket över tid. Alltså att de nu minimerar throttlingen. Och med den här modellen så har de designat om hela fläktsystemet och har bland annat inkorporerat en så kallad anti-dust chamber. Som i princip bara är en extra kammare som leder bort dammet så att det inte bara snurrar runt. Vilket enligt Asus ska leda till mycket bättre livslängd. Lyfter vi på locket så kan vi se att det är bra gångjärn i dessa. Ingen tillstymmelse till rörelse utan den går hela vägen till längst bak så här. Här har vi en 15,6 tums IPS-panel eller IPS level som det kallas. Det är att tillverkaren som äger namnrättigheterna har inte tillverkat den så de får inte kalla IPS, men det är IPS. Panelen har 300 nits och 100% sRGB. Funkar jättefint för alla typer av användningsområden egentligen, men det är framförallt gaming som är intressant med denna. Den har nämligen 144 Hz och 3 millisekunder gray to gray. Vilket vad jag tror är den snabbaste 144 Hz sett till responstid, men jag kan ha fel där. Oavsett en oerhört trevlig skärm att använda. Som ni ser så har vi tunna och fina beslar. De har flyttat ner all funktion kan man säga till hakan här nere, där vi även har webbkameran. Jag gör gärna det här bytet att få lite udda vinkel om man ska säga på webbkameran och istället få mycket snyggare skärm i övrigt. Kikar vi på nederdelen så ser vi här att vi har RGB på tangentbordet. Det är uppdelat i 4 zoner som vi kan styra inom programvara. Vi har även en del snabbknappar, till exempel mediaknapparna här och vi har en snabbknapp till deras boostcentral. Som bland annat kan man styra fläkthastigheten där. Men sen har vi även många funktionsknappar. Till exempel kan vi välja mellan olika förinställda fläktprofiler. Olika ljusstyrka, olika tangentbordsbelysning som man kan ha ner till avstängt eller upp till max. Generellt känns det som ett trevligt tangentbord. Det är bra slaglängd och den känns responsiv, reagerar snabbt när man trycker. Sedan har de även uppdaterat touchpaden här nere. Känns responsiv och fin och de har lagt till fysiska knappar. Det kan vara ganska svårt att hålla in siktet och skjuta samtidigt med själva touchpaden så det är gött att få fysiska knappar för det istället. Som vi nämnde tidigare så har ju den här modellen också 4 antenner och det kallas Wave 2, den här typen av Wi-Fi. Och det är alltså att antennerna är utspridda i 4 olika riktningar så att man får väldigt bra täckning. Enligt Asus ska det ge 30% bättre täckning. Hela nederdelen är byggd i plast. Den här har en, ska man säga, kolfiberliknande effekt på sig som är väldigt stilig. Det är väldigt mörkt så har vi en liten kontrast här och går över till militär. Men på grund av att den är så mörk så blir det väldigt subtilt intryck. Inget man tänker på direkt när man ser den. Som ni ser så är den otroligt stabil. Det märks inte att det är plast överhuvudtaget egentligen förutom att den inte är kall då. Men väldigt bra byggkvalitet känns det som. Känns som den här kommer klara av när du ragear efter att ha blivit knivad i ryggen.
Sedan har vi även den här RGB-listen fram till som är mot dig som användare. Bara en trevlig detalj, schysst belysning som ger riktigt snygga effekter. Snabb titt på undersidan. Vi har några hål för fläktar, vi har lite olika texturer och så har vi några skruvhål samt gummiplupparna. Öppnar vi upp den här så kommer vi åt M2-hårddisken och SO-dimmen där vi har en ledig minnesplats. Kikar vi på användarens vänstersida av datorn så har vi strömkontakten, vi har Ethernet, vi har mini-DP 1.2 samt HDMI 2.0 och dessa ger 4K75 respektive 4K 60 Hz och du kan stoppa in en G-Sync-skärm, till exempel Asus PG279Q. Vidare så har vi två stycken USB-A, det är 3.1 Gen 1 och så har vi en USB-C 3.1 Gen 2. Sist men inte minst så har vi såklart en 3,5 för ljudet. Kikar vi från andra hållet så har vi Kensington-lås, vi har fläktutblås och det rimmar. Vi har USB-A 3.1 Gen 1 och så har vi en SD-kortsläsare. Här nere i hörnet så ser vi även att vi har våra högtalare. De är förvånansvärt högljudda och jag trodde först att det var en subwoofer men hittade jag ingen på laptopen utan de har bara helt enkelt förbättrat högtalarna. Så vi får mycket klarare och högre ljud nu. När vi ändå är här kan vi även påpeka att det är en kompakt laptop. Den är 26,1 mm hög och väger 2,4 kg. Sist men inte minst får vi kika lite extra på RGB nu när vi har släckt ner lite. Vi har några olika förinställda varianter du kan leka runt med här inne i programvaran. Och allt det här har ju AuraSync, vilket är lika med att du kan synkronisera det med dina andra Asus AuraSync-produkter. Så att du kan få ett enhetligt intryck på skrivbordet eller bara ha lite kul ibland. Ja, och det var det. Scar 2. En riktigt kompakt gamingdator fullproppad med prestanda och funktioner och särskilt bra byggkvalitet och en riktigt trevlig skärm. Jag personligen uppskattar att de har valt en mittenväg mellan den riktiga gaminglooken och en premiumdator. Så vi får de här premiummaterialen till exempel på locket men lite mer nedtonad gaming i övrigt, särskilt på grund av att man kan tona ner RGB:n också. Och det var egentligen allt jag hade att säga om den här laptopen. Tycker du om den så hittar du den i länken nedan. Vi ses i nästa video. Jag är Johan på Inet. Hej då!